Tack så jättemycket. Vill ni höra en till sång? Ni ska få höra en låt som handlar om en gammal despot. Den här killen var väl inte alltid den vackraste människan i världen. Men alla människor är vackra på sitt sätt. Och det är så här att på något sätt så skapar en grundstomme här i samhället. Och killen var ju makthavare. Vad gör vi med makthavare? Jo, man petar i ögat på dem. Vi har rätten att synas. Vi har rätten att vara individer, eller hur? Ja. Här låter det Tage Erlander. Välkommen till vårt miljonprogram. Känn doften av ett stilla förortsland. Alla ska med och alla ska med på samhällskamp. Knyt näven i fickan, var en man. Om jag var ung på ett 60-tal hade de satt mig på hospital. Men om Tage Erlander hade levt idag hade han nog snurrat i sin grav. Men om Tage Erlander hade levt idag hade han nog snurrat i sin grav. Med en lås på en ringled där du lekte som barn. Amazonerna byts ut mot etanol. Bränn en kändis som vill vara känd för något. Hönt extra blir ett hår. Om jag var ung på ett 90-tal hade jag nog varit på betal. Men om Tage Erlander hade mina vänner, så här är det. Kärleken, den äger ni. Äger du kärleken? Vill du vara fri? Vill du vara solidarisk? Älska! Fria! Det kommer vi göra! Ge aldrig upp kärleken! Men om Tage Erlander hade levt idag hade han nog snurrat i sin grav. Men om Tage Erlander hade levt idag hade han nog snurrat i sin grav. Vi ska få höra en till sån faktiskt. För i vissa länder så kostar mat 13 kronor. Och vissa skolor kostar mat 13 kronor.